Där släpper startbilen fältet. Långt ut öppnar nummer 5 Rocky Force bra, längre ut 6 Gracia Olsson. Vi har som tredje nummer 1 Matoul. 5 Rocky Force behåller ledningen, har 6 Gracia Olsson på utsidan. Som fjärde på innerspår nummer 9 Miljang. Då är det 6 Gracia Olsson och Kim Eriksson som pressar vidare och tar över ledningen från nummer 5 Rocky Force. Hör som första häst i andra spår nummer 2, Starwin Marvin. Tredje inledning för 1, Matoul. 500 meters passeringen har gått på 1.12,4. 6 Gracia Olsson före 5 Rocky Force. Andra utvändigt för 3, Double Trouble Sisu. Tredje utvändigt 4, Baguette Avenue. Vi har som femte häst på innerspår nummer 11 Osborne Clip. Har i sin rygg nummer 8 Presens Lloyd. Vi har haft marklös för 6 nummer 7 Cooling Break OO. 6 Gracia Olsson leder, kommer upp till första varvet på 1.15,9. 5 Rocky Force finns i ryggen, tredje nytt 1 Matoul. Som första häst i andra spår nummer 2, Starwin Marvin. Andra utvändigt för 3, Double Trouble Sisu. Tredje utvändigt 4, Baguette Avenue. Fjärde invändigt 9, Miljang. Femte invändigt 11, Osborne Clip. Fältet avslutas av nummer 8, Presens Lloyd. Sexhundra meter kvar till mål. Då kommer Heiskanen bakom 3, Double Trouble Sisu. Får med sig nummer 4, Baguette Avenue. 6, Gracia Olsson. Har 550 meter kvar till mål. Passerar 1500 meter på 1.17,2. Upp på utsidan då nummer 3, Double Trouble Sisu. Som direkt får ett grepp på den invändiga 6, Gracia Olsson. Framme som 2, nummer 4, Baguette Avenue och Kristoffer Eriksson. Men han har en längsledning, Veijo Heiskanen bakom nummer 3, Double Trouble Sisu. Då galopperar nummer 4, Baguette Avenue. In på upploppet kommer Veijo Heiskanen bakom nummer 3, Double Trouble Sisu. Han har 2-3-4 längders ledning till nummer 1, Matoul. De försöker det bakom, men det blir en enkel seger. Den första i karriären för nummer 4, nummer 3, Double Trouble Sisu. Diskvalificerad nummer 4, Baguette Avenue. Då har vi resultat lopp nummer 8. Här segrade nummer 3, Double Trouble Sisu med Veijo Heiskanen. Tvåa var nummer 11, Osborne Clip och Hans Krebas. Och trea nummer 1, Mattole Peter Untersteiner. Vinnartiden 1.16,1. Grattis! Tack så mycket. Vad hade du för tankar när du satt där du satt varvet kvar? Ja, jag hade långt fram tyckte jag, men tempot var inte så speciellt högt. Jag var lite orolig för läget. När du smackade på bortre långsidan, vad trodde du skulle få för reaktion i det läget? Ja, det trodde jag inte att han skulle springa så här fotat. Han var mycket bättre än han varit innan. Vad är det för typ av häst? Ja, det har varit mycket problem och han har varit ofres och sen... Ja, det är inte stämt huvudtaget på honom, men nu verkar det så att vi är på rätt väg i alla fall.
två segrar på lunchen, är det bra? Ja, det var väl okej. Okay. Jag hade väntat mig lite bättre, men det var väl okej. Okay. Ännu bättre än det alltså? Ja, det hade jag väntat mig, ja. Vilken var det som inte sprang som den skulle? Tumble Dryer. Okay. Grattis! Tack! Veijo Heiskanen tar alltså två segrar, ändå inte helt nöjd. Här vinner med Global Glides av Claes Johanssons Double Trouble Sisu som tar hem det åttonde loppet. Vinnaroddset 5,47 platserna, 2,25, 3,28, 4,73.